Jag har ibland föreslagit att vi ska göra ett experiment. Och jag kallar det för ett 30-dagars experiment. Och det är inte första gången jag nämner det här. Själv mötte jag det i Pittsburgh i USA, där en man som hette Samuel Shoemaker, och min far var nära vän till honom, han hade den här idén att när han möter människor som absolut inte kan tro och är övertygade ateister, men ändå villiga till en korrigering, då sa han: "Nej, men du behöver inte tro. Du får tvivla. Men eftersom det här är en viktig fråga, kan du inte tänka dig att ta 30 dagar av ditt liv när du ger det här en chans?" Jag var en gång i Pittsburgh bland en del kristna affärsmän som vid en lunchrast träffade en del av sina medarbetare eller kollegor. Och vi åt en lunch ihop och då tog de upp det här och sa: "Why not make a test?" Varför inte göra en test? Och det hela bygger ju på ett ord i Johannes evangeliums 7:e kapitel och 17:e vers, där det står så här att Jesus på något sätt identifierar sig med tvivlaren, med människan, och säger: "Om någon vill göra dens gärning som har sänt mig, så ska han därav förstå om det här är från Gud eller om jag talar om mig själv." Det är generöst. Jesus sa att tvivla gärna, men ge det här en chans. Pröva. Gör det som Bibeln vägleder till för att testa. Då kommer du att förstå. Jag tycker det är underbart att han inte hänvisar till att det kommer att kännas bra, utan det ska vara intellektuellt hållbart. Och då skulle jag vilja säga så här, att om du vill testa Gud, då måste du från början vara överens och nästan skriva ett kontrakt. Att om det här fungerar och jag efter en månad kommer att få en bekräftelse på att Gud finns, då kommer jag inte att ifrågasätta det, utan då tar jag konsekvensen och då kommer jag att bli troende. Och när du testar så måste du också, inga påtvingande åsikter, och det handlar inte om någon manipulation. Men jag tror att du kan hålla med mig om att en sån här månad, om du gör ett experiment på 30 dagar, då ska du försöka låta bli att svära och undvika lögner. Se inte program på varken TV eller i din dator som distraherar det ädla. Jag menar, du kan inte undgå livet, men du ska inte ge hela din fantasi sånt här tankematerial som fullständigt splittrar hela din karaktär. Utan gör ett ärligt försök där du även kan låta någonting i Bibeln bli läst. Kanske ett besök i en kyrka. Kanske ett samtal med någon som du vet är troende. Ställ frågor, fundera högt. Men hela tiden håll distansen. Säg att du gör en test. Sen ska du vara beredd på den där märkliga närvaro upplevelsen som jag kommer ihåg Göran Greider skrev till och med om det här. Hur han i sitt sökande vid ett tillfälle möter Jesus hemma i sitt arbetsrum, eller om det var ute i hallen. Jag hörde en föreläsning häromdagen där en av historiens stora tänkare, Pascal, hade ett brev som han lämnade efter sig. Hur han i sitt sökande en gång var med om en halv timme, och han till och med anger klockslaget.
då han mötte Jesus på ett personligt sätt och efter det förblev en troende. Och sen hände ju mycket mer på en sån väg. Men var beredd på att Gud kanske är med om att ge dig ett sammanträffande eller en händelse som uttryckligen bekräftar: det här var inte planerat. Det här kan ingen människa ha ställt till med. Sådana där överraskande upplevelser. Kallar det då inte bara en tillfällighet. Det bara blev så. Utan om du gör ett experiment och ber, då ska du inte bortrationalisera det som sen händer. Kom ihåg, det här kostar ingenting. Det handlar inte om att du ska gå med i en kyrka, att du måste anta en massa åsikter, utan det handlar egentligen om Guds personliga intresse att vilja vara ditt stöd i livet. Gör ett experiment. Många genom Bibeln tvivlade och sa: men gode Gud, hur ska jag kunna lita på att du finns och att du verkligen bryr dig? En heter Gideon. Han la ut en ulltuss på marken och sa: gode Gud, om det imorgon bitti är så att den här är fylld av dagg och det är torrt runt omkring, då ska jag tro att det är du som bryr dig om mig trots alla omständigheter. Och sen finns det fler exempel. Och Thomas, en av lärjungarna, när Jesus hade uppstått så sa han: ja, jag kan inte tro, jag nästan misstänker att det är en synvilla när du står här. Men låt mig få röra vid din hand och se såren efter märkena av korsfästelsen. Du gör din test på ditt sätt och jag ska inte förestava, men jag ska be för dig att du får ett personligt möte med Gud. Det är fullt möjligt och du behöver det.